Därmed förklarar jag mötet öppnat. På dagordningen har vi 4 punkter. Ska vi tillåta mössa inomhus? Får niorna ha vattenballonger under avslutningsveckan? Sociala medier och som fjärde punkt har vi elevdemokrati. Jag vill därmed presentera William som vi bjudit in för att föra elevernas talan. Välkommen. William har blivit utvald av mentorerna på grund av sina fantastiska studieresultat. Nåväl, över till punkt 1. Ska vi tillåta mössa inomhus? Jag tycker det är så frustrerande att eleverna inte visar oss mer respekt än så. Mössa inomhus, alltså jag menar, fan. Ja, men mycket av deras identitet sitter ju i kläderna. William, du får vänta till vi kommer till elevdemokrati. Varsågod, Paulina. De är väl här för att lära sig, inte för att markera gängtillhörighet. Du har det helt rätt i. Nu över till punkt 2. Vi kan väl bara vara eniga om att niorna inte får ha vattenballonger på avslutningen. Mm. Ja, men det är ju självklart. Vet ni hur det är? Det blir bara massa vätskan överallt. Men. Jag har sagt åt dig att du får vänta till vi kommer till fjärde punkten. Vi är bara på punkt 3. Vad gör vi åt kränkningar på sociala medier? Det här är en fråga jag brinner för. Jag tycker att vi kan förbjuda sociala medier. Ungarna kan väl umgås IRL? Ja, men jag kan ju ändå se fördelar med sociala medier. Sånt kan de hålla på med på fritiden. Vi måste på något sätt få stopp på de här kränkningarna. Jag föreslår att vi sätter in någon slags digital spärr så att eleverna inte kan använda sociala medier. Och då kommer det gälla oss vuxna också? Nej, givetvis inte. Vi är väl mogna nog att hantera ett sånt verktyg. Kan vi besluta det då? Ja. Då så, över till sista punkten på listan. Elevdemokrati. Vi har blivit anmodade att se till att det råder elevdemokrati på skolan. Vad har ni att säga om det? Jag tycker att vi redan har kommit ganska långt med det här när det gäller elevdemokrati. Jag ser egentligen inte att vi behöver några förändringar. Nej, jag håller med. Till exempel får ju eleverna välja skolmat några gånger per termin. Jag håller också med. Dessutom så är inte eleverna mogna att kunna ta sådana viktiga beslut. Så bra. Är det så att vi kan förklara mötet avslutat? Ja. Nu får det fan i mig vara nog.